Det här är dörren till mitt rum, så jag tänkte att vi kunde gå in. Så, här är bara en snabb liten överblick över mitt rum. Så på höger sida här så har jag min spegel och den sitter inte uppe. Hej! För att den ramlar ner och sen har pappa satt upp den igen för att han är rädd att den ska ramla ner igen. Så den står här. Men ja, och sen har jag den här lilla byrån med massa lådor i. Lite lampan och fin tavla där. Lite ljuslyktor. Den här har jag en typ galge med smycken på. Den är bra att ha. Och sen här då har jag mina hyllor. Som hänger lite på väggen, ni ser, det är lite mellan dem där. Det ser lite coolt ut, det ser ut som de svävar. Så tänkte vi börja här borta. Här är lite nagellack då. Där har ni dem. Ja, de bara står här. Jag tänkte vänta med att göra en room, för jag tänkte göra en annan slags organisation av mina nagellack. Men jag har inte gjort det än, så de ser ut så här fortfarande. Sen, ja, vi kan ta här uppe. Sen här har jag någon sån här smyckesgrej. Jag har lite halsband där och så man kan upp den här armband där. Så det är de vi har där. Och så lite klocka där uppe. Sen har jag mina cupcakes. Här har jag godis. Öringen och ringar. Sen mina mustaschglasögon. En tavla av mig och min kusin från sommaren 2010. Och lite mer ljus. Sen har vi alla de här då. Sen den första så har jag några sådana här små korgaktiga burklådor med lite nagellacks tillbehör och sånt. Så här är min kära One Direction hylla som förhoppningsvis kommer bli lite större snart. Lite mer ljus och en liten ask. Hårsnuddar och sånt. Mina Twilight-böcker och några Twilight-filmer. En jättefin sparkis och lite mer ljus. Mina vad heter det? Träskor från när jag var liten. Lite hårprodukter och lite annat sånt. Cupcakes, kakböcker. Eller kokböcker kanske man säger. Här är lite bara tidningar och sånt där. Min jättefina spargris och lite skrivböcker. Så om man fortsätter här borta så har jag en hel stol med massa konstiga skolpapper och sånt som jag är alldeles för lat för att lägga någonstans, så de ligger där. Och sen har jag min sminkbord. Så här på har det inte förändrats någonting sen jag gjorde min sminkollektion. Det är min lampa, lite borstar, spegel, dator, parfymer och ett ljus. Och här i ser det ut likadant också typ. Bara lite smink ni vet. Som man brukar ha i sin sminklåda. Och sen stol. Och sen här har jag ett fönster och en liten krona. Ugglor, jag älskar ugglor och lite sånt. Trevligt man har i fönstret. Och sen har jag den här kistan här, som jag har haft hur länge som helst. Och där ligger två filtar och sen min datafodral. Och ovanför här så har jag min säng och den här sängen har jag haft. Ja, det är min förra, tror jag också. Ja, det gjorde jag. Och min kära leopardmönstertäcke. Och mattesbord, och här ser det ut likadant också typ. Ljus, tavla, lite fin sten och sånt där och... Hör du det här? För jag lyssnar alltid musiken när jag lägger mig typ. Och sen vet du vad det här ovanför min säng. Om All Direction! Ah! Så jag har några All Direction posters här. Jag har faktiskt bara på dem tillsammans. För jag har inte så många, så att jag har liksom en för varje medlem också. Så att jag tar alla som jag hade på dem tillsammans. För jag vill inte liksom lämna ut dem, ni vet. Här har jag min mammas gamla gitarr. Massa sladdar, sånt där fint, ni vet. Och sen här är den här hyllan som inte är klar alls, kan vi säga uppe först. Cupcakes. Så här har jag min lillebrors tv som jag får låna nu. Och min högtalare som jag alltid har på när jag är hemma själv. Och sen här då så har jag lite min PlayStation. Eller ja, det är mitt och Philips egentligen, men han använder det så jag har det. Och några SingStar-spel. Det är typ det enda jag spelar. Och sen lite ljusliktor. En stor kista som min morfar gjorde för mig när jag typ föddes. Som jag har haft den inte länge. Min plånbok. Mer sladdar. Här är det typ bara en massa sån här... Ja, det är lite mörkt här. Men det är bara SingStar och PlayStation-konsoler och sådär. Och sen i den här så har jag andra typ laddningssladdar till kamera och alla sådana grejer. Och sen här då så har jag den här fina tavlan och den här fina hängarsaken. Love is the master key that opens the gates of happiness. Så jag tyckte den var fin. Och så har jag två väskor, den här väskan.
Och det är min favoritväska då, och min skåväska. Och sen här då är min garderob. Och jag tänkte bara ta lite snabb visning här inne. För jag tänkte, min garderob är verkligen inte organiserad. Så tänkte jag kanske kunna göra en uppdaterad egen garderobstour eller någonting. Så ja, man går in här. Så här ser, wow. Så här är det bara snubbla. Här ser det ut då. Ganska rörigt, inte så jätteorganiserat om man säger så. Och här är det verkligen en stor, a big mess. Så jag har lite byxor och pyjamasar och tröjor och sånt. Det ser ju här, jag har inte sett organiserat med kläder, jag bara hänger in dem. Och så lite klänningar och kjolar och sånt. Här har jag scarfar och halsdukar. Här har jag badkläder. Här har jag några väskor, jag vet inte vad. Här har jag lite underkläder och här har jag typ vintersaker och lite träningskläder. Här är det en massa väskor som jag bara har tryckt in här bakom. Så som ni ser så är det inte riktigt organiserat. Men jag mamma hade, syns inte att snubbla igen. Mamma hade någon idé att vi kunde göra det bättre, så ifall ni vill se en uppdaterad så kan jag nog göra det lite senare. Och sen är det bara min dörr ut igen där jag bara har massa kläder som jag alltid hänger. Det är typ full alltid. Så ja. Det var min roomtour. Så jag hoppas att ni gillade roomtouren. Det var en av mina mest frågade videos. Jag tänkte, det är lika bra att jag gör den. Jag hade tänkt att jag skulle göra den lite senare, men nu gör jag den. Och jag kommer nog filma mina svar till frågorna också. Så jag vet inte vilken av de här videorna som kommer först, men det får ni se när ni tittar på dem. Så jag hoppas att ni gillar videon. Ni får gärna kommentera, följ mig på Instagram. Och just det, jag tänkte säga en sak. Jag har kik, eller vad man nu kallar det. Så jag har faktiskt pratat med några prenumeranter, så det är verkligen jättekul. Jag kommer skriva mitt namn i beskrivningen ifall ni vill snacka med mig liksom. Så ja, det var allt för den här videon, så jag hoppas att ni har en bra dag. Så hörs vi snart igen. Mwah.